Ja, den 27 januari så var jag och många andra på en tillställning, en högtidshållande av minnesdagen av vad som hände under förintelsen. Och innan dess så hade det också varit en minnesstund i Sveriges riksdag. Och en av dem som jag träffade där var Hedi Fried som var, jag bad komma hit och du tog dig hit i snöstormen. Tack så mycket, eller snögloppet som det har blivit. Därför att det är så viktigt att tala med en person som fortfarande kan berätta hur det var. Och det är en anledning till att du har skrivit och talat så mycket under alla år. Ja. Och det är också fantastiskt att dina böcker, det är alltså fyra böcker som du har skrivit, där kanske den mest berömda är den första, Skärvor av ett liv, som handlade om hur det var att som liten flicka hamna i ett koncentrationsläger med din syster. De är i nyutgåva nu. Ja, det är det. Och det är väldigt roligt. Det betyder att äntligen så har intresset vaknat. Mm. För att när vi kom till Sverige så folk tyckte synd om oss. Mm. Svenskarna är väldigt medlidsamma, men fördomarna finns kvar. Så att ja, visst, jag tycker jättesynd om dig, men jag tror inte jag vill ha dig at my back door. Vad är det för fördomar? Fördomar mot det främmande, fördomar mot judar, mot romer, mot muslimer idag. Och det är de fördomarna som ligger i botten till så mycket ont. Mm. Om vi går tillbaka, och vi kan bara gå ett år tillbaka först och titta på hur viktigt det är att prata om de här sakerna. Ja. Det här är då bilder ifrån Auschwitz där du också var med och där kronprinsessan var med. Och det är ju bilder från där man påminner och minns 70 år tillbaka vad som hände på den här platsen. Och det är väldigt, väldigt många starka berättelser som finns och många som aldrig kommer att berättas, för de är begravda med de här människorna. Om de ens fick en grav. Men du har berättat och du har berättat. Var det så från början att du kunde berätta? För många har ju inte ens kunnat berätta om ohyggligheterna. Jag hade tur i väldigt många avseenden. Så när jag kom till Sverige alldeles förkrossad, ingen ville prata om det, satte jag mig och skrev. Jag förde dagbok och det var en sorts bearbetning. Sen utbildade jag mig till psykolog. Jag visste inte då, men nu förstår jag att det var också en bearbetning. Och att jag går ut och pratar, det är också en bearbetning. Mm. Att jag sitter här nu, det är också en liten bit av det. Mm. För att man kan aldrig, aldrig bli av med det. Mm. Men man kan lära sig att leva med det. För det som du beskriver så väl i din bok Skärvor av ett liv, det är ju hur det kommer smygande. Ja. Du var en ung, glad flicka som växte upp med dina föräldrar och din syster. Och ni visste att det var, hände saker i Tyskland. Ja. Och ni bodde i Rumänien. I norra Rumänien, ja. Transylvanien. Transylvanien. Men det var ingenting som berörde så där direkt dig som ung flicka på väg ut i livet. Inte direkt. Jag visste att det fanns, judarna höll sig för sig själva. Alltså de etniska grupperna höll sig för sig själva. Men på ytan umgicks det. Så att man tänkte inte på det, speciellt inte när man inte var så gammal. Det enda var att de judar som fortfarande höll på sina gamla kläder, vanor, de som hade sidolockar, de blev anfallna av bönder. Mm. Och det var någonting som skrämde oss barn. Mm. Men sen kommer den här dagen när ni ska iväg och har ingen aning om vad det handlar om. Ja. Nej, jag menar, det kom inte så plötsligt. Det som hände var att saker och ting utvecklades steg för steg för steg. Och det är därför de lyckades. Mm. För man visste aldrig
när nästa, vad nästa steg skulle bli. Mm. Och människan är så funtad så länge livet är inte hotad. Ja, man kan vänja sig. Mm. Så att vi vande oss vid antisemitismen till att börja med. För att det här går ju tillbaka till tiden före Kristus. Mm. Att judar var en liten grupp som monoteistisk, som inte ville tro på den omgivande världens mångjudadyrkan. Mm. Och då blev de åsidosatta. Men när jag läser den här boken som är så stark så tänker jag också på vad rör sig i huvudet på den här unga flickan, för du har ju beskrivit det väl. Ja. När du sätts på en transport, ni sitter familjen tillsammans och vet egentligen ingenting om vad som ska hända. Jaha, du vill hoppa över de olika stegen. Kan jag bara säga snabbt hur de olika stegen var? Absolut. För att det är det som är så viktigt. Hade de stoppat in oss direkt i de här vagnarna utan att alla dessa steg, så vet jag inte hur det har varit. Då hade vi kanske blivit skrämda och opponerat oss. Men på det här sättet följde vi med som boskap faktiskt. För att det började med just att vi dehumaniserades. Vi var ju inte människor. De hade de här bilderna av råttor och samtidigt bilder av judar. Så att de försökte få folk att förstå att det här är inga människor, är inte värt att leva. Vi sa ingenting, vad ska man säga? Mm. Nästa steg var att vi skulle ta på oss den gula stjärnan. Ja, vi är judar. Man kan leva med det. Det är inte så farligt. Livet var inte hotat. Tredje steget, gettot. Det är bara tillfälligt. Snart kommer vi hem igen. Livet är inte hotat. Och sen plötsligt, bara 2 månader efter deras ankomst i den här lilla staden, så får vi höra av trummisen på gathörnet. Lystring, lystring. Judarna ska packa 20 kilo var. Och imorgon bitti klockan 7 ska de vara färdiga för abtransport, som de sa, föras iväg. Vart? Ingen visste. Och det var plötsligt då som min mor säger, de kommer att döda oss. Varför ska de döda oss, säger jag fortfarande. Vi har inte gjort någonting. Vem kan tro att man kan döda oskyldiga människor? Och så kommer de klockan 7 på morgonen och för oss iväg på stadens gator till tåget. Där boskapsvagnar väntar. Där det står för 8 hästar. Och dit blir vi infösta, 100 stycken i varje. Och jag hoppas fortfarande att vi förs till det inre av Ungern. Till arbete. Men det var inte dit de förde oss. Så att det var ett mycket skickligt grepp av dem. Att ta det försiktigt. Ingen visste vad det kommer att bli. Att använda newspeak. Ord som förflyttning betyder förintelse, mer eller mindre. Och så vidare. När ni sen kommer fram, då går det ganska fort hur ni skiljs från varandra. Det går mycket fort. Det går mycket fort. Det, jag vet inte hur fort, men tågen ska tömmas snabbt. Och omedelbart män till höger, kvinnor till vänster. Och sen kvinnorna står framför Mengele. Och då pekar han med sin piska på, återigen, i princip de äldre och barn under 16 till vänster. Och arbetsföra till höger. Alltså meningen var, de tog ju ifrån oss allting.
men de ska ta ifrån oss. Vi hade lite krafter kvar, vi unga, och då ska de utnyttja det också. Vi såldes som slavar till tyska industrier där vi skulle jobba livet ur oss. Och de betalade 5 mark för en person och blev tillsagda att ni behöver inte ge dem mycket mat, för då de dör de så kommer andra. Så det var deras program. Ni hann aldrig knappt säga farväl till mamma och pappa, för det bara knappt. Alltså nej, vi hann inte. Vi hann inte. För att när jag skulle krama om min far, då fick jag ett batongslag. Det gick inte tillräckligt snabbt. Så jag fick springa efter mor och syster som gick arm i arm mot taggtrådsstaketet där Mengele stod med sin piska. Och vi klamrade oss fast, men han pekade bara på mamma vänster och vi två höger. Och då säger mamma, det är mina barn, vi vill vara tillsammans. Ja, de kan gå, de är unga, du får åka bil. Så att alla trodde att mamma kommer dagen därpå. Men mamma kom aldrig. Mm. Så att så småningom så förstod man. Mm. Och då hade du och din syster Livia varandra. Det var det enda, ja. Det var liksom ni två. Det betydde jättemycket. Mm. Och båda ni två överlevde också och kom, ja, till Sverige. Ja, fast vi trodde aldrig att vi skulle göra det. Men vi hade tur. Mm. Alla de här förfärliga minnena har ju många som överlevde hanterat olika. Ja. Det vet ju du som psykolog. En del vill inte ens lyfta på det här locket och eller ens öppna den här dörren. Nej. Utan berättar egentligen ingenting, kanske för sina barnbarn eller barn. Och andra måste prata och skriva, ja, hela tiden. Det är två helt olika förhållningssätt. Det beror också på att innan individen vågar komma med sin innersta, med det mest förbjudna, det svåraste som man kan prata om, måste samhället vara öppet att ta emot det. Och svenska samhället har inte varit öppet. Inte förrän Göran Persson kom 98 med det här... En skrift som gick ut till alla svenskar. Ja, om detta må ni berätta. Och sen 99 var förintelsekonferensen. Mm. Och då vågade fler och fler komma fram. Mm. Men det tragiska är att de som har inte kunnat bearbeta, de har fått lida av det. Om inte när de var unga, när de blev gamla. För det hinner upp en på något sätt. Jag tänker också på som du säger, att du har blivit psykolog och arbetat som psykolog är också en form av bearbetning. Det talas ju väldigt ofta om en skuld som man har för att man har överlevt. Ja. Hur har du arbetat med det som psykolog? Ja, med mig själv menar du? Ja, det blir både med dig själv och de som har kommit till dig. Ja, om jag berättar om ett fall, en flicka som var helt förtvivlad. Hon flydde från gettot, och när hon var borta så blev mamma hämtad och skickad i gasen. Och hon trodde hela tiden att det var hennes fel. Hade hon varit kvar i gettot så hade det inte hänt. Mm. Och det tog lång tid, många samtal, tills hon berättade också att mamma ville att hon ska fly från gettot för att någon ska finnas kvar som ska kunna berätta om det som har hänt. Och det var det som hon fick bearbeta så småningom och på det sättet lätta på överlevnadsskulden. Du är 90
Två blir jag i juni. Två blir du nu i år. Och du stod där i riksdagen och pratade inför väldigt många människor. Alla som jag mötte efteråt, jag var inte där, men jag mötte de som hade lyssnat till det, som var oerhört tagna av det du sa. Men du var också ganska skarp när det gäller vad som händer nu. Ja. Jag ser mig själv. Jag ser mig stillstående där. Ska jag överleva? Och jag vet att jag hade gjort precis vad som helst, som jag också gjort. Det enda möjligheten att få jobb när vi kom var att ta arbeten som svenskarna ratade. Hembiträde, jobb i hushåll eller fabriker. Och då fick jag ett jobb som i ett hushåll. Och jag jobbade från tidigt på morgonen till sent på kvällen, för jag visste inte hur Sverige fungerar. Och de utnyttjade mig. Och du ser samma sak upprepas hela och jag tiden? Och jag menar, de som kommer, de vill arbeta. Mm. De kan göra vad som helst, hur mycket som helst. De vill inte ha stöd från samhället. De vill visa själva vad de kan, och de blir ansvarsfulla medborgare i det samhället som tar emot oss. Hur är det att vara jude idag? Ja, det beror på var du lever. I Malmö är det säkert mycket jobbigare än i Stockholm. Och även i Stockholm, ja, jag har svårt att säga det, för att mina vänner, jag umgås i de kretsar som tycks inte ha några fördomar. Men jag vet att det är väldigt, väldigt många fortfarande har det. Mm. Och de gillar inte oss helt enkelt fortfarande. Jag måste säga att jag är så tacksam att Sverige har tagit emot mig när vi kom. För att hela Europa och Amerika var fortfarande antisemitisk och ville inte ta in dem från lägren. Så de fick bo kvar i så kallade DP camps. Läger för statslösa ända till 47. Mm. Och 47 kände jag mig redan människa i Sverige. Mm. Och det är det jag önskar att de här syrier ska också kunna uppleva. Mm. Jag tänker på hur viktigt det är nu att det är en återutgivning av dina böcker. Därför att ni är inte så många kvar som kan berätta. Nej. Utan och är ögonvittnen till det som hände. Känner du det själv att det är bråttom på något sätt? Ja. Det gör det. Ja. Samtidigt som jag är väldigt, väldigt glad åt att det är så många ungdomar som tar på sig att föra det vidare. De här ungdomarna som har fått pris nu. Just det, Mikael Bindelpens pris. Ja. Tredje generationen. Ja, just det. Och även fjärde sålar sig till dem nu. Och jag fick ett brev bara häromdagen. En pojke i andra generationen skriver till mig att han jobbar med barn. Och han slogs av att vissa barn i mycket, mycket låga ålder vet alldeles för mycket. Mm. Och han är rädd att det blir fel, att de ska, för då blir de skrämda. Hur ska det gå i längden? Mm. Så han har bestämt sig att skriva en bok med små solskenshistorier som ändå har hänt, och frågade om jag ville hjälpa honom. Så att sådana saker gör att man får hopp för framtiden. Och de finns ju också. Ja. Solidaritet och alla de här krafterna som finns när det är som svårast. Jag är så glad att du tog dig hit i vintersörjan och att de här böckerna kommer igen. Vi lägger ut dem på min hemsida. Tack så mycket.